H&M, du har Ikea med flera. Det är ju många bolag som får tänka om kring hela sin verksamhet de senaste åren, inte bara på grund av kriget. Nej, vi kan ju börja med Trumps handelskrig, eller rättare sagt Kina och USAs handelskrig. Helt plötsligt hade man, gick det inte att ha en tillverkning i Kina och exportera till USA de produkterna. Då fick Volvo Cars bland annat erfara. Och då börjar man tänka strategiskt, vi ska kanske inte ha alla ägg i samma korg och vi måste tänka hur många leverantörer vi har. Och sen så kom ju covid och då accentuerades det. Och sen blev det Ukraina-kriget och då blev det hela marknader som den ryska som försvann. Och då aktualiserades också då, ja, hur ska vi se på Kina med tanke på Taiwan. Och sammantaget kommer det innebära att företagen måste då diversifiera sin produktion eller sin import eller köpa av flera olika underleverantörer. Och troligtvis så kommer det bli en fördyrande effekt. Andreas Jonsson, du var inne på det här precis i starten där kring ett nytt läge. Vad innebär det för företagen? Om man tittar på Sveriges ekonomi som helhet så är ju inte Ryssland en speciellt viktig marknad vad gäller export eller försäljning på plats. Men där... Ganska friskt med stimulanser under väldigt många år och det kom ju mycket stimulanspaket under pandemin och så vidare också och de här flaskhalsproblemen dessutom som har drivit upp priserna. Men en annan sak som driver på inflationen är ju också den svaga kronan. När det är oroligt i världen så brukar investerare vilja sälja små valutor som kronan och istället köpa stora valutor som dollar. Och saken blir inte bättre av att även Riksbanken stor säljer kronor just nu. Och när det som händer när kronan faller är ju att det blir dyrare för svenska konsumenter att köpa importerade varor. Däremot så tjänar ju svenska exportföretag som får betalt i dollar och euro mer. Ja, och det går ganska bra för svensk exportindustri. Orderböckerna är fyllda. Sen å andra sidan, en stark eller en svag krona som det nu handlar om, det är inte lika svartvitt som tidigare. Alltså, handeln är så pass komplex. Redan i början av mars stod det klart att mängder med svenska och för den delen amerikanska och andra stora företag lämnar Ryssland. Claes Eliasson, AB Volvos presschef, sa så här då. Produktionen av lastbilar stoppas, men också försäljning och egentligen all operation i Ryssland kommer vi att temporärt stänga ner nu då. Temporärt? Sa han då. Nu har det som sagt gått ett halvår och så här svarar han på frågan om det finns några planer på att avveckla verksamheten helt i Ryssland. Vi tittar på olika alternativ för den här verksamheten. Vad vi gör just nu är ju att vi anpassar storleken på våra medarbetare utifrån marknadsförhållandena som ju är i princip noll. Och men det är klart att vi även lite mer på längre sikt tittar på hur vi ska vara dimensionerade i Ryssland om alls. Hur kommer det sig att...